Erika Persson, det är dags för Svenska Cupen i Sandviken imorgon, sista gruppspelsmatchen. Hur går tankarna på matchen? Det ska bli kul med matchen. Det var ett tag sedan. Jag har laddat upp sen efter segern mot Uppsala. Det ska bli kul att få möta Sandviken igen. Mm. Ni går in till den här matchen, båda lagen, med att ni är klara redan för finalspel i Bollnäs. Kommer det påverka matchen någonting, tror du? Ja, det är ju första plats i gruppen som står på spel, så att den kommer ju liksom ändå vara viktig såklart för oss, och vi går för att vinna gruppen. Så att det blir ändå en kommer bli en bra match, tror jag. Mm. Och senaste åren mötena med Sandviken har varit prestigemöten. Det är viktiga matcher i lag emellan och klubbarna emellan i stort. Att spela sådana matcher där det är, liksom, det är mer än bara just den matchen, hur är det? Nej, men det är alltid roliga, hårda, tuffa matcher mot Sandviken. Jag tycker att det har varit det senaste åren också, och det är bara roligt att spela de matcherna. Det är liksom alltid fart, och det har blivit mycket mål. Det händer mycket, så att det gäller att vara med från start. Mm. Den här matchen mot Uppsala som vi spelade, vad har ni tagit med från den? Men vi spelade väldigt bra faktiskt, för det var den första liksom, tävlingsmatchen på säsongen. Så gjorde vi väldigt bra, liksom, lugn, bra i spelet. Många involverade i vårt anfall och väldigt bra defensivt, så att det tar vi med oss in i matchen imorgon. Mm. Om vi blickar lite mot nästa helg redan nu, eftersom vi vet att ni ska spela i Bollnäs. Har man tankarna redan på den inför imorgon, eller har man det inte? Nej, jag har inte det. Jag tänker att vi tar den här matchen först. Jag tror att det är så vi tänker också i övriga i laget. Vi fokuserar på morgondagens match och så tar vi slutspelet nästa vecka. Mm. Sandviken då? Vad säger du om det laget? Oj, ja. Men bra, bra lag, mycket massa anfallsspelare, kontringsspelare, kommer med mycket kraft. Så att vi får jobba hårt i vår defensiv imorgon. Mm. Och förutom defensiven, vad blir viktigt för er del imorgon? Nej, men framförallt defensiven, men också att hålla ett lugn inom vårt lag och sätta bollen på liksom alla spelare och komma som ett tungt lag. Tack så mycket.